Boken heter Shop Till You Drop och vi förstår alla att det handlar om shopping och att det är ett problem i samhället. Alltså hur många är det som köper sig in i skuldfällor för närvarande? Ja, alltså mörkertalet är ju stort, så den siffran behöver ju definitivt forskas med, åtminstone i Sverige. Däremot i USA som har kommit väldigt långt framåt i tiden. Men det är många som tar sms-lån, det är många som hamnar hos kronofogden, cirka 160 personer varje dag hamnar hos kronofogden på grund av sms-lån. Så tillgängligheten idag gör ju det betydligt lättare för oss att ta lån, och samtidigt med tekniken som också gör att det räcker med att vi bara trycker på knappar så kan vi genomföra köpet. Så vi behöver inte gå ner till gallerian, utan den här konstanta tillgängligheten gör att problemet blir större. Och sms-lånen, tror jag såg en siffra, har ökat med 100% på 10 år. Stämmer. Och det är väl en ökning som man inte ser något slut på. Och det var fjärde person mellan åldern från 18 till 24 som hamnar hos kronofogden. Så ofta så tänker man där, vad kan man göra för att hindra det? Att den tillgängligheten att ta snabblån ska vara så lätt. Och det är det, de måste ta ett mer moraliskt ansvar. Hur då? Alltså, vad krävs för att, så att säga, komma ur den här spiralen som jag kan tänka mig inte du tycker är speciellt bra? Ja, men dels bolagen behöver ju på något sätt ha en större säkerhet. Kolla, har de pengar att kunna betala tillbaka det? Men självklart så är det ju människan själv som behöver på något sätt ta itu med sitt tvångsmässiga beteende. Mm. Så den här boken är till mer för att titta på en mer öppen sida av shoppingbeteendet. Och det har forskats i över 100 års tid. Men ännu så är det inte klassifierat som en diagnostiskt beteende. Det är inte ett sjukdomstillstånd. Alla kan vara överens om att det är en problematik, att det är ett problem. Men frågan är, när ska vi kalla det och för vad? För vissa kallar det för impulsstörningar, vissa kallar det för affektiva störningar. Vissa säger shoppingmissbruk, beroende. Så oavsett vilken benämning så finns det en problematik. Men vilka är det som är shoppingberoende? Är det den här unga klientetor som du berättar om? Oftast är det myt att, för det första, att man tror att det är rika människor som fastnar i det här. Oftast är det tvärtom. Men det är unga kvinnor och unga män som fastnar i det. Och en del av det kan vara för att den delen av hjärnan är inte utvecklad än, den här konsekvenstänkandet, utan man tänker verkligen här och nu och får de här snabba belöningarna. Hur snabbt kan det gå överstyr, Patrik? Det kan gå väldigt snabbt, åtminstone utifrån min kliniska erfarenheten så ser vi ju hela tiden folk som ringer och som vill behöva terapi för att bryta det här. Så den här boken är till för att ge mer praktiska tips och råd för att kunna hantera sin ekonomi på ett bättre sätt. Vad är ditt tips till de som är i träsket, så att säga, som är, konsumerar hela dagarna, handlar i en skuldfälla och tvingas låna för att klara sig? Dels kan det vara terapi som behövs, men annars är det ju den här boken som också kan vara ett bra tips. Va? Men hela grejen handlar om att på något sätt titta på sin ekonomi och ta ansvar. Så det finns olika tips och råd. Vi har 30 dagars regeln, det vill säga kunna differentiera sig mellan önskan och ett behov. Mm. Det vill säga, om du vill köpa någonting, vänta då 30 dagar. Om du fortfarande vill ha den produkten efter 30 dagar, ja, men köp det då. Det handlar det här med att ha en reflektion och kunna tänka igenom innan man bara köper de här snabba köpen som man får massa kickar. Till sist kort, med tanke på det konsumtionssamhälle vi lever i, vad tror du är förutsättningarna för att kunna bromsa den utveckling vi ser nu? Ja, det är en bra fråga, men jag tror att vi alla behöver ta ett ansvar över vad det är vi köper och verkligen tänka igenom den intentionen. Behöver jag verkligen den här produkten? Det är inget fel med att köpa saker, det är ju fantastiskt kul. Men har du pengarna att backa upp det? Ofta är det ju det här med idealiska jaget som vi vill representera. Och oftast har vi inte pengarna för att kunna göra. Shop till your drop heter boken. Patrik Vincent, författare. Stort tack för att du kom hit.